Vi har tittat på ganska många både objektiva och subjektiva förutsättningar för ett visst brott. Ett brott kan ju också, det här är ju inte rakettsforskning för det här känner ni till sedan ni var små egentligen, men ett brott kan vara indelat i olika grader. Jag tänker bara egentligen väldigt kort beskriva vad de här olika graderna kallas så att vi vet vad vi ska leta efter och titta och vilka ord vi ska titta efter till exempel brottsbalkens brottskatalog när vi ska i den juridiska metodiken pröva om ett visst rättsfaktum i verkligheten är förenligt med de mer fiktiva förutsättningarna i lagen då. Och alla brott har inte alla de här nedanstående graderna. Många brott har både en normalgrad och ett grovt brott. Och ibland också ett ringa brott. Men kanske inte alla. Eller, nej, det har inte alla. Vissa brott har fyra olika grader. Och jag exemplifierar med ett sånt för att vi ska se alla graderna här. Misshandel är ett sånt brott nämligen. Vi har en misshandel av normalgraden, det har vi i brottsbalk 3.5. Vi kan titta på de här brotten i lagtexten alldeles strax. Och misshandelsbrottet finns också som en lite mer ringa variant, ringa som då betyder lite mindre allvarlig. Och misshandelsbrottet finns också som en grov variant. Då har vi det i 3.6 i brottsbalk, första stycket. Och här har vi också för just misshandelsbrottet, relativt en ny grad, nämligen synnerligen grov misshandel. Det finns i brottsbalk 3.6, andra stycket. Det som jag tycker är bra att träna på, det är att man undersöker olika brotts olika grader genom att man jämför rekvisiten med varandra, de objektiva rekvisiten med varandra. Misshandelsbrottet har samma subjektiva rekvisit oavsett vilken grad det är. Det är ett uppsåtsbrott. Men däremot så skiljer det sig åt då på den objektiva sidan. Och om du får ett case, en uppgift, där en person har orsakat en annan person kroppsskada, då kommer du instinktivt känna att det här vet jag, det är misshandel. Och så skriver du det här är misshandel enligt 3.5 för att gärningspersonen har uppsåtligen orsakat en annan person kroppsskada. Punkt. Kanske att det där är för enkelt, eller jag skulle säga att det där absolut är för enkelt i en sån här lite mer avancerad kurs i straffrätt i alla fall. Utan vi vill att du också i så fall resonerar kring vad är det för typ av kroppsskada? Ja, i det här caset som du fick av mig nu så det vet vi inte. En person har orsakat en annan person kroppsskada. Men då är din uppgift att beskriva just att ja, det har betydelse för vad jag ska komma fram till här, vad det är för typ av kroppsskada. Om det till exempel är en sån här så är det kanske då mer normalgradsfallet. Medan om det är så här så kanske det ringa eller om det är så här så kanske det är grov eller synnerligen grov. Vi kan väl göra så att vi plockar upp ett brottsbalk. Ni får gärna slå upp i er bok, ni som är våra elever här jobbar ju i den gröna fina lagboken i år. Men när jag spelar in så kör jag så här digitalt. 3.5. Den som tillfogar annan person kroppsskada. Står ingenting egentligen om hur allvarlig kroppsskadan är. Om man vill veta var gränser går mellan saker och ting så är rättsfallsanalys en väldigt bra metod. Jag kommer tillbaka till det alldeles strax. Okej, den som tillfogar annan person kroppsskada. Så i vårt case så skulle det kunna vara misshandel av normalgraden. Hur vet jag att det är normalgrad? För det står bara döms för fängelse. Alla brott, om man vill veta vad ett brott heter, då letar man efter döms för och sen kommer brottets namn då, i det här fallet misshandel. Och då är det normalgraden under förutsättning att det inte står något annat. Så här har vi normalgraden. Sen står det så här. Om brottet är ringa så
får man då ett lägre straff. Och då finns det alltså ett brott som heter ringa misshandel. Och återigen, det är samma då objektiva förutsättningar. Men vi vet ju inte vad som skiljer kroppsskadan här i normalgraden från kroppsskadan i det ringa brottet. Vill vi förstå det så behöver vi alltså studera till exempel lagens förarbete. Vad är tanken med den här gradskillnaden? Vad tänkte, vad är lagstiftarens avsikt? Och eller, och i det här fallet så är det kanske bra att göra båda delar faktiskt, men framförallt så är det viktigt att titta på vad finns det för rättspraxis på området. Och där är vi då ofta när vi tittar på lite mer, vad ska jag säga, på ett prov, våra prov i alla fall, så behöver du inte sitta och läsa i rättspraxis, alltså i domar, för att förstå vad den här skillnaden är. Men vi förväntar oss på den här nivån att man i alla fall med hjälp av rättsfallsanalys kan i ett mer, ska man säga, akademiskt sammanhang, i ett mer rättsvetenskapligt sammanhang, i en rättsvetenskaplig undersökning resonera kring gränsdragningar mellan olika saker, och då ganska vanligt faktiskt att man gör det, gränsdragningar mellan olika grader av ett brott med hjälp av rättsfallsanalys. Jag har i min, på min YouTube-kanal en lektionsserie om att göra rättsfallsanalyser. Så är man intresserad av det så får man gärna titta där. Går vi sedan vidare då till brottets, det grova brottet, så har vi det i 3.6. Ett brott som avses i femte paragrafen, det vill säga egentligen hela femte paragrafen blir då som ett eget rekvisit här i det grova brottet. Är brott som avses i femte paragrafen att anses som grovt, döms för grov misshandel till fängelse. Och här kommer nya objektiva förutsättningar. Vid bedömning av om brottet är grovt ska det särskilt beaktas om gärningen har varit livsfarlig eller om gärningsmannen har tillfogat en svår kroppsskada. Då tar vi där igen. Vi pratar kroppsskada. I mitt fiktiva case så fick vi inte veta så mycket om kroppsskadan. Den kan ju vara av mer ringa karaktär. Den kan vara av mer normalgradskaraktär. Den kan också vara lite allvarligare, lite svårare kroppsskada. Återigen, ska vi förstå gränsdragningar så behöver vi titta på vad det finns för praxis framförallt på området. Och så går vi till det synnerligen grova brottet som vi har andra stycket här. Vid bedömning av om brottet är synnerligen grovt ska det särskilt beaktas om kroppsskadan är bestående. Här fick vi faktiskt lite mer kött på benen. Svår kroppsskada är kanske svårare att sätta fingret på exakt vad det är i relation till en vanlig kroppsskada. Men bestående kroppsskada är ju lättare. Det är ju en kroppsskada som inte försvinner. Men frågan återstår ju såklart i sig. Hur länge ska den vara kvar för att den ska vara bestående? Och här är också viktigt att tänka på, utan att vi nu ska gå in på för mycket detaljer kring just misshandelsbrottet, att kroppsskadan får inte vara av ringa karaktär och bestående. Det är liksom ändå inte synnerligen grov misshandel. För att om du slår mig med öppen handflata och så råkar din nagel riva upp ett litet R här på min kind, så att jag får ett litet R som är bestående resten av livet, det är inte synnerligen grov misshandel ändå. Så här får vi nog tänka oss att kroppsskadan ska vara ganska svår och bestående. Ja, typiskt exempel, man bryter nacken på någon så att den blir förlamad för resten av livet. Det är ju en svår kroppsskada som dessutom är bestående. Så här prövar vi helt enkelt olika grader av ett brott. Och som sagt var, för att bli experter på ett visst brott så behöver vi jobba väldigt mycket med det. Och det är där vi har till exempel gymnasiearbetet då för de som skriver inom juridik. Där man mer rättsvetenskapligt då undersöker gränsdragningen mellan olika saker. Så djupt förväntar vi oss såklart inte att ni kan på ett prov redogöra. Men vi förväntar oss att ni åtminstone i teoretiska termer kan resonera om brottets olika objektiva förutsättningar i det här fallet då. Och såklart att av en fallbeskrivning då ändå kunna plocka ut relevanta delar som pekar åt det ena eller andra hållet.
peka det här åt att du tycker att det är lite lättare skada, ringa skada. Ja, då kanske det är helt korrekt, trots att det i praktiken, i verkligheten, av praxis så har du egentligen lite fel. Men är det liksom rimligt så tycker vi att det är okej. Och samma sak, finns det saker som pekar på att det här verkar vara en ganska svår kroppsskada, då ska man ju komma in på ett resonemang om grov misshandel åtminstone. Och finns det faktorer som pekar på att det här kanske är en bestående kroppsskada, så ska man åtminstone komma in på ett resonemang om synnerligen grov. Sen om det liksom är vad du kommer fram till, om det blir exakt, det måste vara synnerligen grov misshandel eller inte, spelar mindre roll. Men ni ska komma in på det teoretiska resonemanget. Det förväntar vi oss att man ska kunna då. Bra.